Hej, vår namn är Amanda och Angela och vi går på Malmö Latinskola i klass ES15F och vi ska nu presentera vår innovation. Vår innovation heter Essentiell Info och vi har valt att arbeta med det globala målet 11 som fokuserar på hållbara städer och samhällen. Vår innovation ska bidra med att hjälpa hemlösa i Malmö eftersom hemlösheten i Malmö aldrig varit så hög som den är just nu. Enligt kommunens räkning lever ungefär 1000 barn och 2000 vuxna utan hem. Vilket innebär att 1,5% av Malmös barn är hemlösa. Och detta vill vi förändra. Vår innovation ska ge information till hemlösa för att minska deras utsatthet. Genom en elektronisk skärm ska den hemlösa få information till platser där det finns mat, sovrum och hygien. Tanken är att det ska finnas ett samarbete med organisationer som bidrar till att hjälpa hemlösa, som till exempel kyrkor och second hand-butiker. Det ska vara en touchskärm där man kan välja en kategori som till exempel mat. Sedan visas alla organisationer som ger ut maten dagen och till slut visas en karta på vart det ligger. Vi illustrerade designen i Fusion och skrev sedan ut den i 3D och så här ser vår prototyp ut. Vår innovation adresserar målet som vi har valt genom att den hjälper människor som lever i utanförskap, hunger och fattigdom. Den hjälper människorna att få en mer hållbar vardag som leder till att de får bättre rutiner. Den skapar gemenskap och strukturer, både för de hemlösa och företagen som samarbetar. Tack för att ni lyssnade.